skjuts det och så nickas det och så räddas det här på vänstersidan. Avslutet räddas av Astor. Framåt. Inspelet perfekt till Johansson. Johansson väntar och skjuter med att skjuta. Ja, bollen hamnar hos Linus Dahl. Linus Dahl skjuter. Andra bollen hos Slacki. Han skjuter. Oj, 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 oj. Här kommer hörnan. Skarvas av Johansson. Och så får de straffen. Johansson mot Lamin Sarr alltså. Johansson skjuter i rakt i målet och vi har 1-1. Oj, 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 oj. Vilket mål vi får se i planhalva. Här kommer dock Norrby, Julius Johansson. Passar fram den till Helge. Rätt fort går det, här kommer inlägget. Linus Dahl skjuter. Vinpassning till Stoltz. Kasper Seger. Åkerman skjuter. Oj, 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 vilken räddning av Viktor Astor i målet.